Promenaden. Promenaden till stan blir till en lovsång till Gud. Inte så mycket välformulerade ord som glädje över stegen, längs gångvägar och kullerstens trottoarer. Som välbehaget att i en frisk och fungerande kropp, i bekväma kängor och kläder, gå i behaglig senvinterluft och njuta av livet. 35 minuter i den lugna takt min kropp själv rör sig i naturligt. Ingen stress eller powerwalk eller svettframkallande kalorijakt. Bara i samklang med tankarnas fria svävande åt vilket håll de vill. Fast visst svävar de ofta i ett tack till honom som gav mig ett sånt gott liv. Kaffebacken, Gamla Övägen, Hörngatan, Gamla Rostugatan. Jag möter och passeras av rödgula bussar och gula spårvagnar och bilar i alla färger. Och alla människor till och från jobb eller i arbete på trottoaren. Och alla är meningsfullt upptagna och har mer bråttom än jag. Men jag är meningsfullt ledig. Jag utövar promenerande lovsång på väg över Strömmen och Saltängsbron. Drottninggatan fram till Slottsgatan och in i min kyrka, till bönemötet, sången, mötet med de andra och med honom. Och på vägen hem lyser solen värmande i mitt ansikte. Skrivet 2018.